klockan 5:50 på tisdag morgon den 15. Och det är den här arbetsplatsen då som ska börja klockan 7. Men hittills varje morgon så börjar transporter liknande. Eller varje morgon, det var kanske orättvis, men det är tredje morgonen på rad som de boende växer runt sexsnåret av olika former av arbeten. Så går det till med hur byggloven används och hanteras. Tisdag den 15 mars på Engelbrektsskolan.